Ja, välkommen åter, och då fortsätter vi med kapitel 4 i Palmemordets nakna fakta. Det dröjde ju inte många dagar förrän han av spaningsledningen i Palmerummet genom massmedia fick veta värdet av sådana spår. Man kan utgå ifrån att han också let mordvapnet försvinna. Detta var ju i sig ett hett spår och han kunde inte gärna sälja det. Ett är säkert. Varken den ensamme gärningsmannen eller en så kallad yrkesmördare skulle ha kastat ifrån sig vapnet eller gömt det under flykten de närmaste minuterna efter brottet. Med hjälp av tillverkningsnumret hade det kunnat spåras, till exempel genom undersökningar i utlandet. Detta visar flera terroristutredningar i Tyskland. Då och då har man kunnat kartlägga ett visst vapens väg från en stöld och via illegala innehavare fram till gärningsmannen. Redan i mars 1986 var det ställt utom tvivel att de båda anträffade kulorna var de som lämnat spår av blyrester med mera på makarna Palmes kläder. På sommaren 87 kom den definitiva bekräftelsen genom den konstaterade överensstämmelse mellan blyisotopsfördelningen i proverna från kulorna och det från kläderna. SKL i Linköping uttalade att, citat, detta tillsammans med resultat av undersökning av tändsatspartiklar som laboratoriet tidigare redovisat gör det osannolikt att kulorna på mordplatsen skulle kunna vara andra än de som skjutits mot makarna Palme. Slutcitat. Detta raka och tillförlitliga besked från SKL har inte påverkat de som satt i system att häckla mordutredningen. Tyvärr så har även ett antal kriminaltekniker i Stockholm offentligt ifrågasatt mordkulornas äkthet. Detta är troligen dikterat av förlorad prestige. Förvisso var det pinsamt för kriminalteknikerna i fråga att de vid brottsplatsundersökningen missat mordkulan. Man kan ju fråga sig vad som skulle ha varit avsikten från en gärningsmans eller en gärningsmannagrupps sida med utplacerandet av kulorna. Det vore ju naivt att tro att man därigenom skulle kunna vilseleda mordutredarna. Gärningsmannen eller hans eventuella medhjälpare kunde ju inte veta huruvida den kula som dödat Palme fanns kvar i hans kropp eller i kläderna. Sen kan man ju förstås också ifrågasätta logiken i att placera kulor från samma tillverkningstillfälle, kanske till och med samma ammunitionsask som den äkta mordkulan. Ja, mordutredningen må ha haft sina brister, men det som den har frambragt är kriminalistiskt prövade och objektivt bedömda fakta. Detta gäller inte minst bedömningen av kulornas äkthet. Den har styrkts av utlåtandena från BKA-laboratoriet i Wiesbaden, liksom av FBI Laboratory i Washington. De har bekräftat vad som redan visats genom utlåtanden från SKL i Linköping, som med benäget bistånd av det isotoptekniska laboratoriet vid Riksmuseet utfört blyisotopsundersökningarna. Det var också så gott som helt klart att de avfyrats med samma vapen och att det i första hand handlade om revolvrar av fabrikaten Smith & Wesson eller Sturm Ruger, men även Lama och några licenstillverkade vapen med samma antal räfflor och bommar. Gemensamt för samtliga dessa är bland annat bredden på bommarna. Vid tidpunkten för mordet på Olof Palme var 10 stycken Smith & Wesson kaliber 357 och en Sturm Ruger med dito kaliber anmälda stulna. Vid den stora vapeninventeringen i Stockholms län som spaningsledningen i Palmerummet lät företa i mars 86 framkom det att ytterligare en revolver av fabrikatet Smith & Wesson kommit på avvägar. En legal vapeninnehavare hade lånat ut revolven och den hamnade i orätta händer. Den dök upp i samband med utredningen av ett mord i den så kallade undervärlden. Vapnet hade dock inte använts vid det aktuella mordet, men det blev intressant såsom ett möjligt vapen vid mordet på Olof Palme. I denna mordutredning har revolven benämningen Lidingövapnet. Det blev provskjutet och undersökt vid BKA i Wiesbaden. Denna undersökning kom att utmynna ett frågetecken då det visade sig att spåren på kulorna från provskjutningen var indifferenta. Och med det uttrycket avses att de mikroskopiska spåren var så svårlästa att man med utgångspunkt från dessa varken kunde utesluta eller bekräfta identitet med mordkulorna.
I sammanhanget ska det också sägas att kriminalteknisk expertis anser att även spåren på de sistnämnda lämnar mycket i övrigt att önska. De anses dock vara tillräckliga för att en identifiering ska kunna ske då det faktiska mordvapnet anträffats. Ändå anser BKA-expertisen att Lidingövapnet inte kan uteslutas. Av de stulna revolverna är det så kallade mockfjärdvapnet det intressantaste. Den är av fabrikatet Smith & Wesson och stals vid ett inbrott i närheten av Haparanda 1983. Vapnet användes sedan vid ett postrån i Mockfjärd i Dalarna 23 september samma år. Vid rånöverfallet så skadades en manlig postkund av ett skott som avlossades med revolvern. Kulan kunde säkras, men den var så deformerad att det inte gick att fastställa några entydiga spår av räfflor och bombar. Desto intressantare blev därför blyisotopsundersökningen av kulan. Den hade samma värden som kulorna från Sveavägen och har utifrån dessa kunnat bestämmas komma från samma tillverkningstillfälle som mordkulorna. De båda rånarna, två finska bröder, kunde inte bindas och dömas för postrånet fast de greps en kort tid efter brottet. Däremot är de bundna till revolven mot sitt nekande. Varje medgivande beträffande detta vapen hade ju förstärkt rånmisstankarna mot dem. Det är okänt vart vapnet tog vägen, men åtskilligt talar för att det hamnade som betalningsmedel i narkotikakretsar. Vapenfixerade brottslingar av det slag som de finska rånarbröderna representerar kastar inte bort en magnumrevolver. Dessa vapen var under 80-talet inne i den kriminella världen och betingade ett högt pris på den svarta marknaden. Efterspaningen av mockfjärdsvapnet blev från hösten 1987 intensiv, då man ju först vid denna tidpunkt fått beskedet om den blyisotopsmässiga överensstämmelsen. Spaningar och undersökningar har skett i hela Sverige men också i Finland. De finska bröderna har hörts många gånger och vid ett tillfälle var de beredda att göra en deal med polisen mot erhållandet av en större penningsumma. Det begärda beloppet ställdes till förfogande, men av någon anledning så backade de ur överenskommelsen. Och sedan dess, det var år 1990, så har andra vägar prövats för att få klarhet beträffande revolvern. Kanske hamnade den vintern 86 i Stockholms undre värld. Även innehavarna av legala vapen har, som tidigare nämnts, blivit föremål för olika undersökningar. Det började med att samtliga innehavare ägare av magnumrevolver med kaliber 357 i mars 86 uppmanades att uppvisa sina vapen på närmaste polisstation. I april samma år beslutade spaningsledningen i Palmerummet att även låta provskjuta alla sådana revolver vars innehavare bodde inom Stockholms län. Detta skulle ske utifrån den förutsättningen att gärningsmannen iakttagit makarna Palme då de gick in på biografen Grand. Därefter hade denna omkring 2 timmar på sig att hämta vapnet, förutsatt att det förvarades på ett avstånd som tidsmässigt möjliggjorde detta. Man räknade med att dessa premisser i första hand fanns beträffande de vapeninnehavare som hade sin bostad inom länet. Men, så som tidigare nämnts, så blev det inga provskjutningar under 86. Spaningsledningen hade fastnat för huvudspåret och enskilda gärningsmän var ointressanta. Först under år 1989 genomfördes dessa provskjutningar eller kontrollskjutningar av alla revolver med kalibern 357 i Stockholms län. Denna försening kunde ha blivit fatal för utredningen. Genom denna omfattande undersökning skulle man ju också söka svaret på frågan om eventuella underlåtna anmälningar om stulna eller på annat sätt förlorade vapen av nämnda slag. Över 500 revolver provsköts under åren 89-90. Och respektive kulor arkiverades. Kriminalteknikerna hade helt enkelt inte tid att undersöka samtliga. Endast om det fanns särskilda omständigheter kring någon revolver eller dess ägare så gjordes en jämförelse med mordkulorna. Man har gjort bedömningen att det inte var angeläget att undersöka kulorna från vapen vilka innehas av vanliga, hyggliga vardagsmänniskor. Således har man fått göra en dygd av nödvändigheten i en situation då det fattas personella resurser att undersöka samtliga. Men den ensamme gärningsmannen kan ju trots allt vara just en medelsvensson med dolda aggressioner. Och det var ju för att kunna utesluta vapenägare av denna kategori
som alla de här revolverna skulle provskjutas. Det heter ofta att mördaren finns i vårt material. Tänk om han är en av de legala vapeninnehavarna. Under mordspaningen har inte bara mordvapnet eftersökts utan också ytterligare ammunition från samma tillverkningstillfälle, det vill säga samma stöpning hos Winchester som mordkulorna och kulan från postrånet i Mockfjärd. Detta blev särskilt angeläget under hösten 1987 eftersom det nu finns större möjligheter att göra blyisotopsundersökningar, vilka kunde leda fram till en säkrare identifiering av ammunitionen. Från Winchesterfabriken i USA hade man införskaffat uppgifter om flikmärkningarna på ammunitionsaskarna. Genom denna märkning kan man fastställa tidpunkten för tillverkning av ammunitionen i respektive ask. Det gällde att få svar på en viktig fråga. Kom kulorna från Sveavägen, mordkulorna, med någon leverans destinerad till Sverige? Men den här frågeställningen aktualiserades först under 1989. Allt sedan den blyisotopmässiga överensstämmelsen mellan Mockfjärdkulan och mordkulorna konstaterats hade spaningsledningen valt att inför massmedia tiga om det här. Det var ju förstås i grunden ett stort fel. Om man inte lämnade information så kunde man ju inte heller räkna med att få någon tillbaka. Det var alltså dags att tänka om på den här punkten. Och via massmedia efterlystes innehavare av ammunition av fabrikatet Winchester typ Metal Piercing, kaliber 357. I denna efterlysning efterfrågades också de ammunitionsaskar som de inköpts i, då flikmärkningen var av allra största intresse för bestämningen av tillverkningstiden. Kunde man på det här sättet finna ammunition med samma blyisotopsammansättning som mordkulorna och Mockfjärdskulan och få det relaterat till en ammunitionsask med flikmärkning, ja, då vore mycket vunnet. Förfrågningar gjordes över hela Skandinavien och en dag blev det napp. En ammunitionsägare i Lappland överlämnade en sådan ask med bevarad flikmärkning. Det visade sig att blyet i denna ammunition hade samma blyisotopsvärden som de aktuella kulorna. Det här var i sanning en utredningsmässig framgång. Nu bekräftades det att denna ammunition blivit levererad till Sverige och hade sålts på en ort i Lappland. Likaså kunde det fastställas vilket år och i vilken månad Winchester hade tillverkat den. Kulorna från Sveavägen samt Mockfjärdskulan och kulorna i ammunitionsasken från Lappland kom alltså från samma stöpning. Winchester slutade att tillverka denna ammunitionstyp i maj 1981 och mordkulorna hade stöpts 2,5 år tidigare. Fabriken har aldrig tillverkat och sålt några separata kulor av detta slag, det vill säga sådana som skulle kunna laddas i en annan ammunition. Vapenägaren i Haparanda som blev frånstulen sin revolver vid inbrottet 1983 hade också köpt ammunitionet i denna vapenaffär i Norrland. Man kan dra slutsatsen att en del av ammunitionsleveransen från Winchester via importören levereras vidare till de aktuella orterna i Norrland. Det är mycket troligt att den kula som dödade Olof Palme kom från ammunition som tillgreps tillsammans med vapnet, det vill säga Haparanda-revolven. Men man får inte fixera sig vid att så måste ha varit fallet. Beträffande vapnet och ammunitionen har det teoretiserats och förts många överflödig diskussion. Av någon anledning så har man ifrågasatt huruvida mordvapnet var av kaliber 357. Det kan ju lika gärna ha handlat om en revolver av kaliber 38. Ja, det är teoretiskt möjligt. Men då hade man fått vidta förändringar på 38 så att patronlängden på ammunitionen kaliber 357 skulle kunna passa. För patronlängden får ju i detta fall vara högst 38 mm. Men 357-patronen är 40 mm i sin helhet och det är en skillnad på 2 mm beträffande hylslängden. Det vill säga 30 respektive 32 mm. Det är hylslängden som gör att 357-patroner inte utan vidare kan laddas i 38-ornas trummagasin. Frågan om ett annat vapen än en revolver med kaliber 357, ja, den är enbart teoretisk. Såväl SKL i Linköping som BKA-laboratoriet i Wiesbaden och FBI-laboratoriet i Washington
har utifrån de för kalibern 357 karakteristiska spåren av räfflor och bommar fastställt att kulorna avskjutits med en magnumrevolver. Kulornas äkthet är ställd utom tvivel för den som beaktar objektiva fakta. Men en och annan person har valt att bortse från sådana och startat en debatt om utlagda spår. Vad hade det hjälpt om kulorna anträffas redan vid brottsplatsundersökningen på lördagsnatten? Ifrågasättandet har ändå skett för ifrågasättandets egen skull. Kriminalteknikernas undersökningar på brottsplatsen försvårades naturligtvis av att en mängd människor hann trampa omkring på platsen innan avspärrningen. Blodansamlingen och blodspåren i anslutning till denna hade beskyddats någorlunda. Det var naturligtvis det enda rätta att, ja, som kriminalteknikerna gjorde, finsopa brottsplatsen med alldeles snömodd, is och sand. Allt lades i plastsäckar och fördes till den tekniska rotens KKT till dess utrymmen i polishögkvarteret. Malören med den förbisedda isvallen och det järngallret vid T-banenedgången där motkulan låg är att hänföra till den otillräckliga avspärrningen. Det visar ju det faktum att en privatperson kunde anträffa kulan trots att den låg endast cirka 4 meter från platsen vid förmodet. Man har anledning att vara tillfreds med att båda kulorna från mördarens vapen kunde anträffas. Mordkulan som dödade Olof Palme hade kunnat stanna kvar i hans kropp eller i kläderna. Den kunde också ha försvunnit långt bort från mordplatsen, vilket blev fallet med den kula som sköts mot fru Lisbeth Palme. Kulan rikoschetterade mot Sveavägens körbana och slog i husfasaden på Sveavägens västra sida, cirka 40 meter från platsen. Det kunde ha blivit så olyckligt att båda kulorna försvann. Då hade man fått lämna frågan om vapen och ammunition öppen för spekulationer. Visserligen fanns vittnesiakttagelserna om hur man uppfattade vapnet. Och krutstänken kunde ge en aning om ammunitionstypen. Men kalibern hade förblivit okänd. Ingen möda har sparats i strävandena att få fram ballistiska fakta beträffande ammunitionen Winchester Metal Piercing kaliber 357. Provskjutningar har gjorts mot textilklädda djurkroppar för att utröna hur kulorna från ammunitionen beter sig efter passerandet av dessa. Utvärderingen av sådana undersökningar och flera andra talar sitt tydliga språk om de särskilda egenskaperna hos denna ammunition. De allra tydligaste beskeden har kriminalkommissarien Vincent Lange fått fram och dokumenterat. Tillsammans med sina medarbetare på KKT lyckades han visa hur kulorna började vrida sig omedelbart efter att de lämnat revolverpipan. En vridning som delvis medför en energiförlust då kulan passerar genom offrets kläder och når hudskiktet. Därmed sker också en uppbromsning med inverkan på kulans riktning. Avvikelser i sidled från den ursprungliga skottriktningen är vanliga, inte minst då kulan passerar genom en människokropp med dess ben och broskvävnader. Det var alltså ingen extrem tillfällighet att kulan i mordfallet Olof Palme hamnade ett fåtal meter från mordplatsen. Kulan som dödade Olof Palme gick in cirka 1 centimeter till höger om mittlinjen mellan skulderbladen och vidare genom ryggraden, matstrupen, luftstrupen och den stora kroppspulsådern. Skottkanalen gick alltså bakifrån, framåt men också något uppifrån nedåt i cirka 10-15 graders vinkel. Kulan gick ut genom bröstbenet där den åstadkom en trattformad utgångsöppning. Skadan på skjortan och framförallt slipsen bekräftar kulans rotation på det sätt som Langes undersökning visar. Energiförlustningen är förklaringen till att mordkulan är så gott som oskadd. Endast kulans omantlade del är något deformerad. Även den kula som skadade fru Palme är ganska intakt, trots att den rikoschetterat mot körbanans beläggning av sandbemängd is och snösörja. Sandkorn som kilas fast i blydelen bekräftar uppgiften om att den sätts rikoschettera. Kulorna är hårdmantlade genom en legering av härdade metaller för att till och med kunna tränga igenom tunnare pansarplåt. Legeringen ger också svagare spår av revolverpipans bommar. Olof Palme dog genom en yttre och inre blödning som uppkom då den stora kroppspulsådern sönderslets av kulan samt av skadan i luftstrupen
med en massiv inandning av blod i båda lungorna. Vid passagen genom kotpelaren vände sig kulan på tvären och lämnade kroppen i denna position. Den hade ju också börjat vridningen strax efter det att den hade passerat genom kläderna. En svag inbuktning i ingångsöppningens sårkant tyder på detta och understryker ytterligare det av Lange konstaterade egenskaperna hos ammunitionen. Rättsläkaren Jovan Reis hade i tidigt skede dragit förhastade slutsatser om att kulans beteende kan ha berott på en svagare landning i patronen. I sammanhanget aktualiserades också frågan om en hemladdad ammunition. Slutsatser i denna riktning motsäges numera av undersökningarnas fakta. Den rättsmedicinska undersökningen bekräftade att skotten mot Olof Palmes rygg inte var så kallat påsittande skott. Det hade avlossat på ett visst avstånd och så som i tidigare sammanhang sagts bör det ha varit omkring 20 cm. Vid BKA KT13 i Visbaden så drog man officiellt slutsatsen om cirka 10-13 cm. Vittnesuppgiften om att mördaren lagt sin vänstra hand på Palmes axel momentet innan skottet talar ju också för ett mycket nära avstånd. Kriminaltekniskt så fastställer man skottavståndet genom att man sätter klädespersedlarna under press mot en särskild sorts folie, varefter avdraget på folie visar krutstänkens cirkelformade utbredning runt skottskadan. Jämförelse sker därefter genom provskjutningar med samma sorts vapen och ammunition från olika skottavstånd. På fru Palmes t-shirt fanns ett spår av blyavrivningar från kulan längs med kulbanan. Det är en typisk spårbild och kulan parallellt tangerat och rört sig längs spårytan. Skottvinkeln var i det fallet 10-15 grader. Man kan kanske dra olika slutsatser om huruvida gärningsmannen hade uppsåt att döda fru Palme eller inte. Men även om det andra skottet var avsett för Olof Palme så var det en grov miss. I så fall på grund av ovana att hantera vapnet i fråga. Men utifall även det andra skottet var avsett för Olof Palme var det ju frågan om en grov miss. I så fall på grund av ovana att hantera vapnet i fråga. Vad som ovan nu har sagts beträffande mordvapnet och ammunitionen är de fakta som gäller i mordfallet Olof Palme. Spåren av mördarens vapen fanns på hans offer. Bilden av honom etsades vid den traumatiska händelsen fast i fru Lisbeth Palmes medvetande. Det rådde inga tvivel om att hon hann registrera hans utseende. Hennes egna utsaga, liksom vittnens berättelserna, styrker att hon och gärningsmannen under några ögonblick betraktade varandra. Detta säger vittnet Anders Björkman, som från nära håll såg hur hon tittade upp mot gärningsmannen. Från ett relativt nära håll såg också Leif Ljungqvist samma sak, och det gjorde också Inge Morelius i bilen på andra sidan av Sveavägen. Ändå skulle till exempel Svea hovrätt senare komma att frånkänna henne möjligheterna att kunna minnas utseendet på makens mördare. Dels skulle hon vid iakttagelsen ha varit alltför chockad för att kunna gjort en sansad iakttagelse. Och dels skulle belysningsförhållandena ha varit så dåliga att det inte kunde ha varit möjligt att göra några säkra iakttagelser av mördarens ansikte. De vittnespsykologiska aspekterna må i detta sammanhang lämnas därhen. Åsikten att belysningen var så undermålig som ovan sagt får stå för hovrättens räkning. Det finns skäl att fästa större tilltro till dem som vid en inspektion på mordplatsen den 9 april 1986 noterade att det var anmärkningsvärt ljust på den här platsen. Spaningsledaren Hans Holmér, liksom informationschefen Leif Hallberg och samtliga kriminalpoliser hade denna åsikt. Vid tillfället hade man från Palmerummets sida anledning att reflektera över det märkliga i att gärningsmannen valde att utföra sitt dåd på denna upplysta plats. Därutöver var han omaskerad. Eftersom man från Palmerummets sida redan fixerat sig vid åsikterna att Palmes mördare uppträtt professionellt bör de ha haft anledning att allvarligt fundera på varför han då valde en sån plats för utförandet av mordet. Nytt kapitel, den fortsatta mordspaningen.
Efterspaningen av mördaren direkt efter mordet hade ju inte givit något resultat som kunde leda till ett gripande av denne inom de närmaste timmarna. Det fanns ingenting som förde efterspaningen framåt, särskilt som larmen om mordet gav en förvirrad bild av vilken sorts gärningsman och hur många sådana man skulle efterspana. Personalen i de polismålade radiobilarna, liksom spaningspersonal runt om i polisdistriktet, fick kännedom om mordet på Palme via ledningscentralen. I Stockholms polisdistrikt fanns det under fredagskvällen 64 polismålade och 10 civila bilar i tjänst. Av radiobilarna och piketbussarna var vid tidpunkten för mordet 34 i rörelse såsom patrullerande eller under insats i Stockholms centrala delar. Några få i förorterna. Den civiltjänstgörande personalen var huvudsakligen engagerad i målinriktad spaning, till exempel mot narkotikaobjekt. Tidigare under kvällen hade en sådan målinriktad spaning förekommit i närheten av Sveavägen och inte långt från mordplatsen. Bland annat så var ju den beryktade spelklubben Oxen ett av objekten. Denna spaningsgrupp avbröt dock spaningarna i detta område redan före klockan 21. De kunde ha sträckt sig lite längre fram på kvällen och hypotetiskt sett hade spanarnas iakttagelser kunnat bli intressanta för utredningen av mordet på Palme. Samtidigt pågick ju en telefonavlyssning riktad mot en av innehavarna av spelklubben Oxen, den som narkotikalangare välkände Sigge Cedergren. Strax innan tidpunkten för mordet hade en piketbuss stannat till på en plats nära mördarens flyktväg. En polisman i piketgruppen hade sin bil stående i närheten av korsningen Regeringsgatan David Bagares gata och flyttade den med hänsyn till nattparkeringsbestämmelserna. Mördaren hade turen att piketbussen hade hunnit åka från platsen strax innan han kom springande. Han hade kunnat bli gripen på flyende fot. Det är sannolikt att han i ett sådant trängt läge troligtvis hade skjutit sig fri för att kunna fortsätta flykten. Trummagasinet var ju ännu laddat med 3-4 patroner. Polislarmet från ledningscentralen gick ut klockan 23.23 till alla polisenheter, det vill säga knappt 2 minuter efter mordet. Den första radiobilen hade kommit till mordplatsen en minut senare och senast klockan 23.25 så fanns det 3 radiobilar på plats. 4 polismän tog till fots upp förföljandet av mördaren. Men då hade redan 4 minuter hunnit förflyta sedan skotten föll vid Dekorima-hörnan. Under denna tid hade han hunnit förflytta sig ganska långt. Och det vore en överdrift att påstå att han var jagad av polisen då han passerade David Bagares gata och sprang in på Regeringsgatan. Han var inte ens jagad av vittnet Lars Jeppsson som sprungit upp för trapporna till Malmkunnarsgatan men stannat där då han mötte Yvonne Nieminen. De poliser som alltså allt för sent kunde ta upp förföljandet av Olof Palmes mördare kunde snart återvända till brottsplatsen utan att ha fått sett en skymt av denne gärningsman. Övrig personal på platsen ägnades åt att upprätta en rutinmässig avspärrning med hjälp av de rödvita plastband som ingår i varje radiobils utrustning. 40 minuter därefter inleddes brottsplatsundersökningen. Mordoffret Palme hade förts från platsen med ambulans klockan 23.28. Poliserna på platsen hade handlat efter polisinstruktionen. De räddande åtgärderna kommer i första hand. Förföljandet av mördaren och avspärringen av brottsplatsen skedde strax därpå. Klockan 00.10 så fick kriminaljouren det officiella meddelandet från Sabbatsbergs sjukhus att Olof Palme var död. Dödsfallet fastställdes till 00.03, men kliniskt sett så var han redan död vid ankomsten till sjukhuset. Hans Holmér, som i ett mordfall som det här var predestinerad att vara spaningsledare, var denna natt lyckligt ovetande om det fruktansvärda som hänt i Stockholm. Först på morgonen den 1 mars så fick han kännedom om att Palme blivit mördad. Han bodde på ett hotell i Borlänge tillsammans med den kvinna som skulle bli hans livskamrat då han bröt upp från sitt äktenskap. De hade tagit in på hotellet för att övernatta på vägen till Vasaloppsstarten och valde ha varsitt rum, ja, åtminstone till synes. I realiteten tillbringade de natten tillsammans och följaktligen fanns Holmér inte på sitt rum då man under natten sökte honom från Stockholm. Istället så blev det att han på lördagsmorgonen av hotellpersonalen fick veta att Olof Palme blivit mördad. Detta chockbud innebar naturligtvis att han omedelbart begav sig tillbaka till Stockholm.
och där behövdes han sannoliken för att bringa ordning i det kaos som rådde i polisledningen. Den sistnämnda hade drabbats av någon sorts handlingsförlamning, bedövad av chocken efter mordet på Sveriges regeringschef. Holmérs ankomst innebar att förvirringen bröts. Hans handlings- och initiativkraft blev en injektion av målmedvetenhet och rationellt handlade som behövdes i en sån situation. Det är nog faktiskt de flesta ensam. Ganska snart hade han samlat en ledningsstab omkring sig och den hade ur samordningssynpunkt logisk sammansättning. Kriminalchefen Hans Wranghult hade också befunnit sig i Dalarna när han nåddes av budet om mordet på Palme. Men han infann sig under förmiddagen i ledningsrummet tillsammans med ställföreträdaren Gunnar Severin. Det var Stockholms kriminalavdelning som hade att ansvara för det kriminalpolisiära arbetet. Ja, åtminstone trodde man det i initialskedet. Mordet på en regeringschef betraktas i allmänhet som ett politiskt mord. Därmed kunde det också vara produkten av någon utländsk konspiration eller terrorism. I varje fall låg detta närmare till hands än någon inhemsk sådan. Under alla omständigheter var det givet att säkerhetspolisen skulle vara representerad i ledningsgruppen. Och det blev den genom PG Ness med biträdande chefer. Lika given var rikskriminalchefen Tom Lindström som ju operativt förfogade över de resurser som behövdes i ett mer omfattande perspektiv på riksplanet. Även den ställföreträdande rikskriminalchefen Roland Ståhl kom att ingå. Holmér valde att därutöver ställa tre av Stockholmskriminalens rotelchefer till sitt eget förfogande, nämligen våldsrotelchefen Nils Linder, chefen för kriminaltekniken KKT Vincent Lange och spaningschefen SL Pettersson. Det var i första hand dessa personer som kom att ingå i Palmerummet, en institution som skulle komma att kritiseras. I första hand gällde kritiken frånvaron av kriminalpolisiär sakkunskap såsom mordutredare. Bland kriminalpoliserna i Stockholm hade Holmér ofta benämningen ordningspolismästare och nog fanns det fog för det. Redan då han 1976 tillträdde befattningen som Stockholms polischef deklarerade han att för honom existerade inte begreppet kriminalpolis utan endast polis. Idéerna om att utplåna avdelningsindelningen av polisorganisationen, ja, den var ingalunda ny. Ordningspolisens fackliga företrädare såg detta som någonting önskvärt. Och när kriminalpolisen nu 1986 sattes på undantag fanns det ingen som protesterade mot nyordningen. Inte ens kriminalpolisens fackliga organisation, Stockholms kriminalpolisförening. Och fatalt nog var det kriminalpolischefen Hans Wranghult som hade de minsta insikterna i hur en mordutredning bör bedrivas. Ställföreträdaren Gunnar Severin hade erfarenhet av sådana utredningar från sin tid som kriminalinspektör på våldsroten KK1. Men han blev nu satt att upprätthålla Wranghults tjänst såsom tillförordnad chef för kriminalavdelningen. Kriminalkommissarien SL Pettersson var chef för spaningsverksamheten och hade på 1970-talet tjänstgjort en tid på våldsroten i Stockholm. Han skulle fortsättningsvis komma att tillhöra Palmerummet men insåg att han gjorde större nytta genom att delta i den egentliga mordutredningen på våldsroten. Rikskriminalchefen Tommy Lindström och hans ställföreträdare Roland Ståhl, de var jurister, även om den sistnämnde hade polisiär bakgrund. Lindström behövdes i Palmerummet såsom en motvikt till Holmér och ofta var han den som försökte rädda något av det kriminalpolisiära. Han hade tillägnat sig ett strategiskt kunnande beträffande kriminalpolisiära operationer. Men han hade en motståndare i Palmerummet, i Stockholms kriminalchef Wranghult, som alltid var besjälad av att sätta den dynamiska rikskriminalchefen på plats. Ett sorgligt exempel på detta är det tillfälle då Lindström hade invändningar mot att offentliggöra fantombilden. Wranghults entusiasm för denna bild av Olof Palmes mördare delades väl inte ens av Holmér, men ändå blev Wranghults åsikt utslagsgivande. Så vilken roll spelade då våldsrotelchefen Nils Linder? Ja, egentligen ingen alls. Han var formellt sett chef för våldsroten, men eftersom han inte visste någonting om hur man organiserar en mordspaning så blev han endast en statist i Palmerummet. Den faktiska chefen var Arne Irvell, det vill säga den som hade kunnandet. Och det var han som trots spaningsledningen i Palmerummet uträttade någonting konstruktivt. Han analyserade spaningsuppslagen och lät vidta de åtgärder som var nödvändiga i varje enskilt fall.
Samtidigt så var han en återhållande faktor då utredningen genom Palmerummets dispositioner höll på att skena iväg. Tyvärr så stod han inför sin pensionering och lämnade sin tjänst efter 3 månader. Även Linde skulle ha pensionerats men övertalades av Ragnhult att stanna kvar under sommaren. Spaningsledningen i polishuset hade sin sits i ett rum i anslutning till ledningscentralen eftersom Holmer såg hela mordspaningen som en operation som borde ledas därifrån. Det var också Holmers spaningsledning som präglade benämningen Palmerummet. Namnet fanns också på en skylt på dörren. Man inrättade sig efter en tid i ett annat rum med modern inredning och utrustning, fortfarande i nära anslutning till ledningscentralen. Hans Holmer och hans ledningsgrupp hade egentligen så som främsta uppgift att fatta de övergripande besluten, att samordna spaningarna och att besluta om resurstilldelning. Men Holmer satte sig ganska snart på 2 stolar, dels som undersökningsledare och dels som spaningsledare. Detta passade egocentriken Holmer, men inte mordutredningen. Från Palmerummets sida la man sig i varje enskild detalj och på våldsroten var man ofta inte ens informerad om spaningsledarens mått och steg. Man underlät också att informera åklagarna och tog över bevisföring och bevisvärdering med ett känt resultat. Det har efteråt sagts, bland annat från fackligt håll, att man måste betrakta Hans Holmers åtgärder utifrån hans egen synvinkel. Den ledningsmodell som han tillämpade var avsedd att fungera så länge det fanns utsikter till snabbt gripande av mördaren. Holmer trodde enligt denna bedömning att mordet var på väg att klaras upp redan då den så kallade 33-åringen greps. Sedan övergick denna bedömning till att gälla huvudspåret och Holmer såg ingen anledning att ändra på sin mordspaningsorganisation. Den egentliga mordspaningen misslyckades kapitalt under Palmerummets tid, men mycket kunde ställas till rätta efter det att våldsrotens Palmegrupp tog över. Men i ett avseende utredde Holmers organisation ett mycket viktigt arbete, nämligen undersökningarna beträffande motivbilden. Tidigt så tog han upp kontakterna med utrikesdepartementet och före detta ambassadören Sverker Åström konsulterades ofta. Genom honom fick Holmer tillgång till värdefulla informationer om Palme, betraktad i det internationella perspektivet. Under de första 3 månaderna efter mordet så bearbetades uppgifterna på motivsidan med stor noggrannhet. Och det vore fel att hävda att 1986 var ett förlorat år för mordutredningen. Man offrade dock allt för stora resurser på spaningarna mot PKK jämfört med vad som ställdes till förfogande för det andra stora motivkomplexet, det vill säga HDP eller Ustasha, som man något lättvindigt benämnde denna kroatiska extremistorganisation. Det fanns lika stor anledning att syna denna som att syna PKK. Andra delar av motivbilden var relaterade till Olof Palmes internationella roll, till exempel som medlare i kriget mellan Iran och Irak. En särskild undersökning med aspekter på eventuellt motiv gjordes också beträffande hans roll i Boforsaffären. Det fanns flera faktorer i denna 8 miljarders affär som skulle kunna föras in som motiv att undanröja honom. Den som har läst Hans Holmers bok Olof Palme är skjuten kan konstatera att han såsom spaningsledare inte försummat någonting när det gäller motivbilden. I en mordutredningsorganisation utses alltid en grupp som inriktar sig på offrets person. I det här mordfallet fanns ett sådant överskott på motivsidan att enbart sorteringen av alla uppslag blev tidsödande. Grunden för undersökningarna kring offrets person är familjeförhållandena och relationerna utanför familjekretsen. I Palmes fall var det redan från början uppenbart att det inte handlade om något crime personnel eller liknande. I varje fall blev denna del av motivbilden lågprioriterad. Men ständigt hade man anledning att ställa sig frågande inför det faktum att även Lisbeth Palme avsågs att bli ett offer. Var det enbart för att hon var Palmes hustru och livskamrat? Fru Palme hördes inte ingående av motivbilden förrän i slutet av april 86. Förhöret den 1 mars var helt inriktat på vad som hände under mordkvällen, det vill säga biobesöket, promenaden fram till Tunnelgatan och upplevelsen av mordet. Hans Holmer hade ett mera ingående samtal med henne den 25 mars och vid detta tillfälle nämnde hon tyskar, israeler, sydafrikaner eller amerikaner, men knappast kurderna
såsom tänkbara nationaliteter på gärningsmän. Hon bekräftade också att maken särskilt fruktat Ustasja, det vill säga de extremistiska kroaterna. Och det här togs också på allvar av mordutredarna på våldsroten, där man under år 1987 satte två kriminalpoliser att på heltid undersöka en rad uppgifter kring Miro Barišić och den militanta organisation han tillhörde, det vill säga HDP, Hradski Zavodorni Pokret. Denna utredning kommer att kallas för Barišić-hypotesen. Holmérs samtal med fru Palme var en parentes i själva mordutredningen. Något formellt målsägareförhör hade inte kunnat hållas efter den 1 mars, då hon i kvällstidningarna hade kunnat läsa vad hon sagt i det första förhöret. Allt hade läckt ut och hon kände både fruktan och olust inför det faktum att hennes makes mördare kunde sitta och läsa om vilka uppgifter hon lämnat. Den bristande sekretessen hos polisen var den direkta anledningen till att hon inte ställde upp för ytterligare förhör. Men efter Holmérs samtal blev det trots allt ett mer ingående förhör med henne den 29 april 1986. Det hölls av två förhörsledare från Rikskriminalen, Gunnar Järner och Lars Tonander. Fru Palme berättade om hot och störningar som de upplevts av henne själv och maken. Hon ställde också sin dagbok till förfogande i vilken hon dag för dag fört anteckningarna veckorna innan mordet. Även vid det här förhöret så betonade hon att ärendet Miro Barišić påtagligt hade berört maken. Men det fanns dock andra osäkerhetsfaktorer i Olof Palmes tillvaro och hon nämnde hans engagemang för ANC som kunde ha uppfattats som ett hot mot Sydafrikas dåvarande regim. Hon återkom också till Israel som en osäkerhetsfaktor trots att landet vid tidpunkten hade en socialistisk regim. Men man behövde inte gå utanför landets gränser för att finna personer som förföljde och häcklade hennes make. Fru Palme nämnde EAP, Europeiska arbetarpartiet, såsom ett exempel på det här. Ett annat var Alf Enerströms förföljelsekampanj genom annonser i dagspressen. Förhöret blev det sista som hölls av polisens förhörsledare. Våldsrotens utredare gjorde under 1987 försök att få till stånd ett nytt förhör. Ett rent målsägareförhör beträffande hennes minnesbild av mordkvällen och av makens mördare. Under 1988 försökte även den nya spaningsledningen att höra henne, men hon vägrade bestämt. Detta hade ingenting att göra med hur förhöret den 29 april 1986 hade genomförts. Fru Palme hade tidigare haft goda skäl att kritisera polisen, men hennes fortsatt negativa inställning till vidare förhör berodde säkerligen på andra saker. Det fanns en sektor inom privatlivet som hon bemödade sig om att hålla stängd och som hon inte kunde tänka sig att ventilera vid några formella förhör. I en mordutredning utgår man från offrets person och även i detta fall måste man, åtminstone rutinmässigt, ställa frågor beträffande relationer till andra kvinnor. Olof Palme hade en personlig utstrålning som attraherade många kvinnor och speciellt de intellektuella. På detta plan låg exempelvis hans relation till Emma Rothschild, Shirley MacLaine med flera. Men också kan man säga inom parentes att med dagens insikter och perspektiv på Olof Palmes privata sfär kan det utan vidare fastslås att det i denna inte kan spåras ens en antydan till mordmotiv. Olof Palme var kanske den mest kontroversiella statsminister som Sverige haft. Han hade en personlig framtoning som måhända accepteras i hans roll som politiker. Det är ibland arroganta och cyniska i hans sätt att bemöta politiska motståndare eller kritiker tolkades väl av många som just ett rollspel. Hos andra så väckte det anstöt och aversioner. När det gällde den interna kritiken inom partiet så var han mera konciliant och valde ett humoristiskt raljerande. Han framstod trots detta som en maktmänniska i ordets negativa bemärkelse. Hans sätt att leda partiet hade uppenbarligen medfört interna fraktioner. Det fanns grupper som vände sig mot honom, till exempel Nässjö, liksom i Dalarna, där det så kallade Dalaupproret utgjorde en opinion riktad mot hans politik. Men det vore överdrivet att föra in dessa åsiktsskillnader i motivbilden. Olof Palmes mördare var sannolikt inte att söka bland de som öppet och ärligt kritiserade honom. Snarare representerade mördaren det dolda Palmehatet och på
På fredagskvällen den 28 februari råkade denne befinna sig utanför biografen Grand och såg sitt tillfälle. Om man betraktar svensk inrikespolitik utifrån dess aktualitet i februari 86 finner man till exempel Fermenta-affären och följderna av Refaat el-Sayeds förlorade doktorshatt. Den samhällsekonomiskt intressanta fusionen mellan Volvo och Fermenta gick i stöpet, vilket dominerade tidningarnas första sidor liksom nyhetsinslagen i radio och tv. Under månadens sista dagar kom emellertid en annan ekonomisk nyhet att cirkulera inom finansvärlden. Ryktena om omsättningsskatten på aktier förgiftade aktiemarknaden under dessa vinterdagar. I mitten av februari hade Olof Palme anledning att vid ett tal i Nässjö försäkra att det inte fanns några intentioner från regeringens sida att höja aktiebeskattningen. Finansministern Kjell-Olof Feldt hade likaledes understrukit det här. Men ändå, torsdagen den 27 februari gick samme finansminister ut i nyhetssändningarna med ett uttalande om att en höjning av aktiebeskattningen, ja, det skulle nog trots allt inte kunna uteslutas. Nu blev det en kraftig reaktion i börskretsar och senare under dagen sågs regeringen föranlåtna att gå ut med ett klart besked. Aktiebeskattningen skulle från och med den 1 juli 1986 fördubblas från 1-2%. På eftermiddagen rasade aktiebörsen med 17 miljarder och torsdagen den 27 februari 86 hade vi kunnat komma kallas den svarta torsdagen om den inte följs av den svartaste dagen i svensk nutidshistoria. Fredagen den 28 februari basunerade tidningarnas första sidor ut en vrede som nu genomsyrade börskretsarna och näringslivet. En rubrik löd "Massaker på börsen". Naturligtvis drabbades enskilda aktieägare mycket hårt av börsrasen och det fanns egentligen inget hopp om att aktiebörsen skulle återhämta sig inom närmaste tiden. Det var månadens sista börsdag. Fredagsdygnets fruktansvärda final blev mordet på Palme. Hade detta något att göra med den svarta torsdagen? Var mordet en hämnd av någon ruinerad aktieägare? Någon som till exempel ägnat sig åt korta aktieaffärer och belånat sina aktieposter? Frågetecknen fanns där och kom att sysselsätta de kriminalpoliser som gjorde kartläggningen av motivbilden. Olof Palme hade emellertid fattat tag i hetare järn än aktiebeskattningen. Brännhett var hans engagemang i de svenska vapenaffärerna. Obekräftade rykten talade om att han till exempel förhindrat att 18 haubitsar levererades till Iran hösten 85, något som kunde ge ett mordmotiv från ayatollornas sida. Men omvänt fanns det ett mordmotiv från Irakisk sida på grund av underrättelseuppgifter om att Sverige levererat vapen till fienden i Iran. Det finns uppgifter om att Olof Palme i sin medlarroll i kriget mellan dessa länder hade främjat Bofors intressen av vapenleveranser. Aktiebolaget Bofors hade i maj 1984 blivit anmält för olagliga vapenaffärer. Ordföranden i Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen gjorde denna anmälan och han ansåg sig ha bevis för att bolaget exporterat vapen till Iran men också till andra länder. I detta fall, liksom ett par fall under senare år, trodde bevisningen ha varit otillräcklig för att styrka de påståendena. I varje fall bör Olof Palmes namn inte sammankopplas med illegala vapenaffärer. Även om han bemödade sig om sysselsättningen vid Boforsfabrikerna så var han en stor fredsvän. Och han svek säkerligen inte sina ideal i detta avseende. Hans insatser för Willand, 8 miljarders ordern med Indien åt aktiebolaget Bofors, skulle kunna tolkas som en dualism i hans handlande för freden. Men här var det fråga om någonting helt annat. Indien skulle under alla omständigheter köpa de aktuella vapnen, haubitsar, som man begärt in offerter på från olika håll. AB Bofors var med i denna offertgivning. Palme insåg säkert hur viktigt det var för detta bolag att man fick den stora ordern och i detta fall så var han i första hand realist. Det gällde i förlängningen att rädda sysselsättningen för tusentals människor. Striden stod mellan AB Bofors och ett franskt bolag men också med en vapenkartell som fanns i bakgrunden. I utredningen om denna del av motivbilden finns det uppgifter om ett kartellmöte i Paris vid vilket man mer eller mindre skulle ha enats om att avlägsna Palme. Vad är då sant beträffande hans engagemang till förmån för AB Bofors i vapenaffären med Indien?
Den där affären löpte på högvarv i februari 86. Därom råder ingen tvekan. Det har sagts att Palme så sent som den 18 februari hade ett telefonsamtal med premiärminister Rajiv Gandhi. Vid det samtalet hade han fått veta att Bofors låg 10% över det som det franska bolaget hade offererat. Det här var en viktig upplysning och det ledde till en justering nedåt från Bofors sida. Men bolaget gav sitt slutbud till Indien den 8 mars, det vill säga en vecka efter mordet på Palme. Och den 14 mars var avtalet om vapenleveransen klart. Mordet hade inte kunnat påverka själva vapenaffären åt det ena eller andra hållet. Därför har det aldrig framstått så som sannolikt att den internationella vapenhandelns intressenter legat bakom Palmemordet. Sverige är som nation, jämfört med till exempel Frankrike, en mycket liten vapenexportör. Förlusten av en order på 8 miljarder var trots allt ingen katastrof för fransk vapenindustri, men den var säkerligen kännbar för den internationella vapenhandelns mellanhänder. I den internationellt relaterade motivbilden fanns tidigt icke-konkretiserade uppgifter om att Sydafrika på något sätt kunde ligga bakom mordet. Fru Palme hade vid samtalet med Hans Holmér den 26 april 86 nämnt Sydafrika som ett av de länder som kunde komma i fråga. Därutöver inkom flera uppgifter i samma riktning. Samtliga utgick enbart från att Sydafrikas regim hade ett motiv att undanröja Palme, nämligen hans stöd till ANC och hans oförblommerade fördömande av apartheid. Ett mystiskt telefonsamtal till ett par makar i Stockholm vid vilken en röst 15 minuter efter mordet bekräftade att det utförts skulle peka i sydafrikansk riktning. Men samtalets äkthet har ifrågasatts. Sedan dess så har det under utredningens gång antytts att en sydafrikansk spion uppehåller sig i Sverige och infiltrerat socialdemokratin för att sedan leda en konspiration med målsättningen att undanröja Olof Palme. Vid en rättegång i Pretoria mot en för flera mord misstänkte sydafrikanske polisöversten de Kock i september 96 påstod den att den ovannämnda spionen är identisk med Craig Williamson. Han ska vid tidpunkten för mordet på Olof Palme uppehålla sig i Stockholm och han lär enligt vissa uppgifter ha bott i IPAs, det vill säga International Police Associations, övernattningsrum på Kammakargatan i Stockholm. IPA är en internationell polissammanslutning som har funnits i Sverige sedan mitten av 50-talet. Det är vanligt att utländska IPA-medlemmar övernattar i organisationens klubblokaler. I Sverige så finns sådana möjligheter på ett flertal orter. Omvänt brukar svenska medlemmar övernatta hos IPA i till exempel Tyskland, Italien och Australien. Men Sydafrikas IPA var ännu 1986 föremål för bojkott i flertalet länder, dock inte av den svenska sektionen. Beträffande Craig Williamson kan det ifrågasättas huruvida han var att betrakta som polis i IPA-stadgarnas mening. Medlemmar av underrättelsetjänster eller andra agentorganisationer är inte poliser. Sedan är det en annan sak att en underrättelseagent väl knappast skulle vilja visa någon polisiär anknytning i ett konspirativt sammanhang. Ingenting tyder heller på att Williamson bott i klubblokalerna i Stockholm. Sydafrikaspåret har varit och är fortfarande ganska abstrakt vad beträffar uppgiften om gärningsman vid mordet på Olof Palme. Det finns inga entydiga spaningsuppslag utan en rad olika uppgifter om vem som utfört mordet. En person som namngivits, nämligen Anthony White, som tidigare var sydafrikansk agent men numera etablerar sig som sågverksägare i Mozambik. Då han i slutet av september 96 erfor att han utpekas som Olof Palmes mördare, då tog han kontakt med den svenska ambassaden. Han förklarade sig oskyldig till mordet och han var beredd att medverka till en utredning. Den reaktionen var måhända överraskande för dem som lämnat upplysningarna om hans gärningsmannaskap. Några dagar senare kom det andra uppgifter från samma krets där det sades att mordet utförts av en 56-årig svensk, numera boende i den turkiska delen av Cypern. Såväl den här svensken som den ovannämnde Anthony White har befunnits vara mycket lika fantombilden. Än en gång så har denna olyckliga produkt av Palmerummets brist på omdöme blivit normen för hur Olof Palmes mördare ska se ut. I realiteten är det ju så att varje likhet med fantombilden talar till förmån för den som misstänks vara Olof Palmes mördare. Eftersom den verkliga bilden av gärningsmannen har givits av fru Lisbeth Palme och de vittnen som såg denne vid biografen Grann
på mordplatsen och under flykten. Det finns inga kriminalistiskt hållbara uppgifter om Palmemordet såsom ett dåd av den sydafrikanska underrättelsetjänsten eller dess agenter. Mordet hade ingen konspirativ bakgrund, utan tillfälligheterna gjorde att Olof Palme blev offer för en person med ett starkt maniskt hat mot honom. Mördaren råkade befinna sig utanför Grand vid 21-tiden på mordkvällen och såg sitt tillfälle. Det var ingen yrkesmördare från Sydafrika, Chile eller från något annat land med tänkbart motiv. I Sydafrikafallet, såväl som vad beträffar till exempel PKK, kan man analysera fram många motiv, och sådana finns i överskott om man ser till hela motivbilden. Men därför måste det inte vara någon främmande makt med starka mordmotiv som utför gärningen. Tyvärr är det så att man massmedialt enbart ser till motivsidan och utifrån denna upppeggar en begeistring som är minst sagt omotiverad. Publiciteten kring de som beskylls för mordet kan också ha blivit fatal för en seriös utredning. Inte nog med att tidningarna visat foton på de angivna personerna, vilket omöjliggör en kommande konfrontation, utan uppgiftslämnarna har också försetts med detaljinformationer kring mordet. Man kan därför inte veta vilka uppgifter som spontant kommer från de som sägs ha vetskapen om mordet respektive de som grundas på informationen från intervjuande journalister och andra. Vad stort sker, sker i det tysta. Det är en regel som inte minst gäller inom kriminalistiken. I den internationellt relaterade motivbilden finns också den så kallade Barešić-hypotesen. Den bygger på det faktum att den ökände kroatiska aktivisten Miro Barešić hade en hatisk inställning till Olof Palme. Därför skulle han ha initierat mordet såsom en hämnd. Barešić hade också anledning att frukta ett öde som skulle vara värre än döden, nämligen att bli utlämnad till det dåvarande Jugoslavien. Han visste att Olof Palme tyckte illa om honom och att han inte kunde förvänta sig någon misskund från dennes sida. Inom den kroatiska extremistorganisationen HDP betraktades Barešić som en stor hjälte, speciellt efter mordet på den jugoslaviska Stockholmsambassadören Rolović i april 1971. I HDPs tidning Bratski Tjednik betecknades Olof Palme som kroaternas värste fiende. Säkerligen fanns det många kroatiska aktivister som var beredda att i Barešić intresse undanröja Palme. Fanns det då i februari 86 något hållbart kroatiskt motiv att undanröja Olof Palme, bortsett från ett rent hämndmotiv? Barešić hade dömts till livstidsfängelse för mordet på Rolović, men fritogs genom att landsmän till honom kapade ett svenskt inrikesplan år 1972. Han fick tillsammans med medgärningsmannen Brajkovic lämna Sverige med det kapade inrikesplanet som flögs från Bulltofta i Malmö till Spanien. Där greps de och fick avtjäna ett femårigt fängelsestraff. Barešić begav sig efter frigivningen till Paraguay och blev av någon anledning livvakt åt detta lands USA-ambassadör. I USA kom han att figurera en utpressningsaffär och hans rätta identitet avslöjades. Han blev då, året var 1980, utlämnad till Sverige, placerades på halvfängelse och därefter Kalmarfängelse. Men i oktober 85 så förflyttades han till den mer öppna TB-anstalten norr om Stockholm. Därmed så fick han möjlighet till permissioner, något som upprörde de jugoslaviska officiella kretsarna. Än värre blev reaktionen att denne ambassadörsmördare i november 85 fick sitt livstidsstraff omvandlat till ett tidsbegränsat fängelsestraff, nämligen 18 års fängelse. Barešić var ingalunda tacksamma för denna omvandling. Han hade själv hoppats på ett ännu kortare straff och en snar benådning. Det är omvittnat att han i detta sammanhang inför sina medfångar reagerar med hotelser att döda Olof Palme. I senare förhör skulle Barešić senare komma att förneka de här hotelserna. Man hade i den svenska regeringen sedan i december 1985 diskuterat ett lagförslag om en ändring i kriminalvårdskungörelsen. Den skulle innebära en hårdare och striktare behandling av grova våldsbrottslingar. Lagförslaget hade arbetsnamnet Lex Barešić. Det förefaller troligt att uppgifterna om detta nådde Barešić redan under beredningsarbetet. För honom skulle lagändringen innebära ett hot mot hans möjlighet till halvtidsfrigivning. En sådan möjlighet hade öppnat sig för honom då han fick ett tidsbestämt straff.
Den striktare behandlingen skulle komma att innebära att han förflyttades från öppen till sluten anstalt. En benådning framstod nu för honom närmast som en utopisk tanke. Lagförslaget låg på Olof Palmes bord den 28 februari 1986. Men enligt uppgift så skulle det bli föremål för vissa justeringar. Det var alltså inte klart för underskrift. Även om Palme kände en viss fruktan för Baresics krets, det vill säga Ustasja, hade han säkerligen inte tvekat att skriva under detta lagförslag. Det fanns hos honom en djupt rotad avsky mot Miro Baresic och dennes uppträdande vid mordet på ambassadören Rolovic i april 71. En uppgift som särskilt upprörde Palme var den att Baresic efter mordet ställde sig och urinerade över den döda kroppen. Konkret hade aldrig funnits något spaningsuppslag eller vittnesmål som kan knyta någon kroatisk gärningsman till Sveavägen och mordet på Palme. Det har endast nämnts att en god vän till Baresic skulle ha funnits på Sveavägen under kvällen 28 februari 86. Uppgifterna har inte på något sätt blivit styrkt under utredningens gång. I det numera mer än 10-åriga perspektivet finns det inte längre någon anledning att fortsätta några undersökningar beträffande Baresic-hypotesen. Miro Baresic blev sannolikt ett av de tusentals offren för inbördeskriget i ex-Jugoslavien. Han lär ha stupat som soldat i den kroatiska armén. Ändå finns det många rykten kring hans person där det bland annat påstås att han lever. Men ett rykte kan i detta sammanhang avlivas. Han hade inte något med mordet på Olof Palme att göra. Detta kan sägas efter de synnerligen ingående undersökningarna av Baresic-hypotesen som gjordes 87-88. Undersökningarna sträckte sig även över Atlanten. Två kriminalinspektörer från våldsroten reste under 1987 i USA och Kanada under flera veckor enbart för att samla informationer om HDP och Miro Baresic. Därvid konsulterades såväl FBI som andra underrättelsekällor om vad som var känt beträffande Baresics aktiviteter under sin tid i USA. Exilkroater i såväl USA som Kanada hördes ingående i denna omfattande kartläggning. Detta var särskilt viktigt eftersom det var kroater i dessa länder som till stor del finansierade HDPs europeiska verksamhet. HDP betraktades inte som någon terroristorganisation, men i organisationen fanns det medlemmar som var beredda att utföra attentat för den kroatiska sakens skull. Man fick fram åtskilliga uppgifter om våldsbenägna kroatiska aktivister. Samtidigt undersöktes en annan organisation som dock kan sägas ha varit terroristisk. Dess ledare avtjänade år 1987 ett 40-årigt fängelsestraff i USA. Ett par våldsmän från denna organisation befann sig vid tidpunkten för Palmemordet i Stockholm. Det är inte fastställt huruvida de hade kontakter med kretsen kring Baresic, men det är troligt att så var fallet. I november 1985 hade Baresic beviljats en permission under vilken han tillsammans med hustrun och ett par exilkroater reste till Göteborg. Vid tidpunkten fanns där två ledande HDP-medlemmar från Tyskland och flera svenska HDP-funktionärer. I Baresic-hypotesen arbetade mordutredarna med uppgifter om att det handlade om ett möte där ett attentat mot Olof Palme diskuterades. 1988 så följdes dessa uppgifter upp genom förhör med de kroater som deltog i möten, men de var mycket återhållsamma med upplysningar och bagatelliserade det hela. Under sommaren och hösten 1988 så reste jag i egenskap av biträdande spaningschef tillsammans med två i HDP-ärendet initierade kriminalinspektörer Bengt Ödmark och Gunnar Johansson till Tyskland. Ett stort antal exilkroater förhördes. Men ur utredningssynpunkt så framkom inte något som tillförde Baresic-hypotesen någon ytterligare substans. Ingenting tydde på att HDP stod bakom mordet på Olof Palme. Under förhören kunde man ofta spåra något av den nästintill fanatiska hjältedyrkan som tillkom Miro Baresic. En av hans beundrade framställde en prydnadstallrik med hans porträtt och hjälteepitet. De här porslinstallrikarna såldes till förmån för Baresics familj som under hans fängelsevistelse hamnade i ekonomiskt trångmål. Det fanns ett annat exilkroatiskt spår som länge undersöktes och det var relaterat till en röd Porsche. Två unga män av kroatisk härkomst hade på mordnatten kontrollerats i Helsingör av den danska polisen. De hördes formellt om vad de hade haft för sig i Sverige
och de berättade om en båtaffär. Deras berättelse hade väl kunnat accepteras och lämnas därhen om det inte hade varit för den röda Porschen. En sån hade nämligen mordkvällen setts i Stockholm.